شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪድ ወረሜር ከም ትኩል ጊዜ ንመጸኩም ምስ ሓውናስ የመጺና ኣለናሎም ድማ ሶሶም ቢኩም ወሬዶ ሰው ቢኩም ሚት ሜር ብሩደ ሳላዲኖ ሰሚዶ ሎም ንካፈው ለቃል ምርዳእ ፍቅሪ አቦ ዝብል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla är förstå faderns kärlek. Johannes 3:16. Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. አምላኽ በተሓደ ወዱ ዘአመነ ኩሉ ናይ ዘለዓለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእስ ንወዱ በጃ ክሳዕዘብ ክሳዕ ክንዲ ዝነዓለም አፍቀራ. Det står ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ሪኹም ኣሕዋት ክርስትና ውጽኢት ናይ እግዚአብሔር አቦ ፍቅር ንፍጥረት እዩ. Ser ni så det kristna livet är resultatet av Guds kärlek. ማለት እግዚአብሔር አምላኽ ክሳዕ ክንዲ ስለዘፍቀረና ኢና እዚ ሕጂ ንነብሮ ዘለና ናይ ደቂ አምላኽ ህይወት ጀሚርና የዘለና. Och det är till den här nivå Gud har älskat oss att vi får vandra det här Guds barns livet. بغالا أزراربا نكرستنا بتخكل زردون زنورون ماني ندحريلكم مني نفقر أبو بتخكل زترد أسبي. Så med andra ord, den som lever det kristna livet korrekt och rätt är endast de som har förstått faderns kärlek på rätt sätt. حدا سب قبل بوزلك فاليو كبرت كساعك ندي مخانو خريكا بخبر هي بجيرو قلت الكا خلي. Så om en person vill uttrycka sin kärlek den har för dig så det är när den uttrycker och ger det med en stor gåva till dig. ስለዚህ እትዝበካ ዘሎ ህያብ ናይ ልቡ ድምጽ ማለት እዩ. Så det presenten personen ger dig det är ljudet från dens hjärta till dig. ስለዚህ ክሳዕ ክንዲ ህያብ ዝሃበካ ክሳዕ ክንዱ ይፈትወካ እዩ. Så med det måten personen ger dig den presenten det är med de måten personen älskar dig. አምላኽ ንዓና ክሳዕ ክንዲ ይፍቅሩና. Och till vilken nivå har Gud älskat oss? ነቲ ዝሃበና ህያብ ንርአዮ. Låt oss kolla den presenten han har gett oss. እቲ ህያብ ህይወት እዩ. Och det presenten är hans eget liv. ክሳዕ ነቲ ሓደ ወዱ ዝህብ እግዚአብሔር አፍቅሩካ. Det så han älskade tills att han utgav sin enfödde son. ስለዚህ ካብዝ ተበጊስካ ኣብ ልብ አምላኽ እንታይ ዓይነት ናይ ፍቅሪ ቦታ ከም ዘለካ ትፈልጥ ትኽእል ኢኻ. Så om du utgår från det här så kan du se vilken plats du har i Guds hjärta. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 1 I första Johannesbrevet kapitel 3 vers 1. ረአዩ ውሉድ አምላኽ ክንበሃል እቲ አቦ ከመይ ዝበለ ፍቅሪ ሃበና ከምኡውን ኢና ስለዚ ከዓ ዓለም ንዕኡ ኣይፈለጠቶን እሞ ንዓና ኣይትፈልጠናን እያ አምላኽ ሪኢኹም ከምቲ ዓለም ንዕኡ ኣይፈለጠቶ ንዓና ድማ ኣይትፈልጠናን እያ ኢሉ. Så det är så här, se vilken kärlek fadern har skänkt oss att vi får kallas Guds barn och det är vi också. Världen känner oss inte därför att den inte har lärt känna honom. ክጅምር ከሎ ግን ረአይ ኢሉ. Men när han skulle starta sa han se. ውሉድ ክሳዕ እንበሃል አምላኽ ከመይ ዝበለ ፍቅሪ ከም ዝሃበና. Vilken kärlek fadern har skänkt oss att vi får kallas Guds barn. ናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ ኣብ ልዕሊኹም ስረአይዎ. Så kolla vilken kärlek fadern har över er. ቀፂሉ ግን ከምኡውን ኢና ኸኢሉ. Och sen säger han och vi är också så. ማለት ከምቲ እግዚአብሔር አምላኽ ዘፍቀረክስ ከምኡ ኢኺ. Så som Gud har älskat dig så är du också. ግን ከምኡ ምዃን ክስረአይ. Men för att du ska kunna förstå det, kolla. ፍቅሪ አምላኽ ተረድእዮ. Förstå faderns kärlek. ፍቅሪ አምላኽ ካብ ገዛ ርእሱ ዝጅምር ፍቅሪ እዩ. Guds kärlek är ett kärlek som startar från sig själv. ፍቅሪ አምላኽ ዘይለዋወጥ ፍቅሪ እዩ. Guds kärlek är en kärlek som inte förändras. ፍቅሪ አምላኽ ካብ አበሳና ዝሓለፈ ፍቅሪ እዩ. Guds kärlek är ett som utgår över allt vårat ፍቅሪ överträdelser. አምላኽ ዘለዓለማዊ እዩ. Guds kärlek är en evig kärlek. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ሮሜ 5 ካብ 6 ክሳብ 8 I Romarbrevet kapitel 5 vers 6 till vers 8. ገና ድኹማት ኮለና ክርስቶስ ብግዚኡ ምእንቲ ዓመፅቲ ሞተ ኣብ ክንዲ ሓደ ጻድቕ ዝመውት እኳ ዝርከብ ኣይመስለንን እንድዒ ኣብ ክንዲ እቲ ጽቡቕ ዝገበረሉ ክመውት ዝደፍር ምናልባሽ ኣይምተሰኣነን ይኸውን ግናኸ ንሕና ገና ሓጥኣን ኮለና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቲ እሞ ኣምላኽ ተፈቕር ንዓና በዚ የርእያ ኣሎ. Det står från vers 6. Medan vi ännu var svaga dog Kristus i ogudaktiga ställe. När tiden var inne knappast ville någon dö för en hederlig människa. Kanske vågar någon dö för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. ናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ ምስ ግብርኹም ኣይተተሓሕዝዎ. Koppla inte Guds kärlek med er gärningar. ጌና ድኹማት ጌና ሓጥኣን ኮለና እግዚአብሔር ዝሓያል ፍቅሩ ብልዕሊና ገሊፅዎ. Och det är för att Gud har bevisat sin kärlek till oss medan vi ännu var syndare. ምእማን ጥራሕ ደዋፀኩም. Det enda som räcker för er är att tro. ከምቲ ዘፍቀረኩም ከምኡ እመንዎ. Så som han älskar er, tro på det. ኣብ ልዕሊኹም ዘሎ ፍቅሪ ተረድእዎ. Förstå den kärleken han har över er. ሽዑኡ ኣብ ህይወት ውፅኢታውያን ክትኮኑ ኢኹም. Då kommer ni vara fruktsamma i era liv då. Shalom. Guds frid. Praise God.